Lektion 1. Fruktrekommendationer. Hej Anna, har du provat några nya frukter nyligen? Hej John. Ja, jag har faktiskt upptäckt några läckra. Vill du ha några rekommendationer? Absolut. Jag letar alltid efter att prova nya saker. Vilka frukter rekommenderar du? Tja, har du provat drakefrukt? Det är exotiskt och väldigt uppfriskande. Drakfrukt? Nej, det har jag inte. Hur smakar det? Den har en mild, söt smak med en antydan till krispighet. Strukturen liknar en kiwi. Det låter intressant. Jag borde kolla in det. Vilka andra frukter föreslår du? En annan bra frukt är mango. Den är saftig och har en tropisk smak. Åh, jag älskar mango. De är så läckra. Några andra rekommendationer? Ja, du borde prova papaya. Den är rik på vitaminer och har en unik smak. Papaya, va? Jag har aldrig provat det förut. Hur smakar det? Den har en söt och muskig smak. Vissa säger att det smakar som en blandning av melon och persika. Det är spännande. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Några fler frukter du skulle vilja rekommendera? Ytterligare en frukt du bör prova är ananas. Det är syrligt och har en tropisk doft. Ananas låter fantastiskt. Jag tycker om dess smak i juice, men jag har aldrig haft en färsk. Tack för förslagen. Lektion 2. Globalt stöd. Hej Anna, har du hört talas om kampanjen för att mobilisera globalt stöd? Hej John. Ja, jag har följt det noga. Det är otroligt hur det förenar människor. Absolut. Det är viktigt att samla stöd globalt för olika orsaker och initiativ. Jag kunde inte hålla med mer. När människor förenas kan de uppnå anmärkningsvärda saker. Det stämmer. Det handlar inte bara om individuella insatser utan också om kollektiv handling. Exakt. När vi arbetar tillsammans förstärks vår påverkan och våra röster hörs. Det är inspirerande att se människor från olika länder samlas för ett gemensamt mål. Det visar kraften i enhet och styrkan i olika perspektiv. Det är fantastiskt hur teknik gör det möjligt för oss att få kontakt med likasinnade individer över hela världen. Tekniken har verkligen gjort världen till en mindre plats och gjort det möjligt för oss att samarbeta utan ansträngning. Det är otroligt hur ett enkelt klick eller en andel kan bidra till en global rörelse. Sociala medieplattformar har spelat en viktig roll för att sprida medvetenhet och samla stöd. Det är viktigt att använda dessa plattformar på ett ansvarsfullt sätt och främja positiv förändring. Absolut. Vi bör vara medvetna om vilken inverkan våra ord och handlingar kan ha på andra. Tillsammans kan vi göra skillnad och skapa en bättre framtid för alla. Vi har makten att forma en värld som är mer inkluderande, medkännande och hållbar.
Låt oss fortsätta att stödja och lyfta varandra, både lokalt och globalt. Definitivt. Våra kollektiva insatser kan ha en bestående inverkan på individer och samhällen över hela världen. Jag är tacksam över att vara en del av en generation som värdesätter samarbete och globalt medborgarskap. Det är en spännande tid att leva och bevittna de positiva förändringar vi kan åstadkomma tillsammans. Det är det verkligen. Låt oss fortsätta att mobilisera och inspirera andra att följa med oss på denna resa. Lektion 3. Reseplanering. Hej Anna, jag har tänkt. Låt oss planera en resa och ställa in ett datum för att besöka den butiken snart. Hej John, det låter som en bra idé. Jag har velat åka dit också. Fantastiskt! Vi kan göra det till ett roligt äventyr och utforska butiken tillsammans. Jag är upphetsad. När tror du skulle vara en bra tid att åka? Vad sägs om nästa helg? På så sätt har vi tillräckligt med tid att förbereda oss. Nästa helg funkar för mig. Vilken tid ska vi träffas? Låt oss träffas klockan 10. Det borde ge oss gott om tid att bläddra runt. Låter bra. Ska vi göra en lista över saker vi vill se eller köpa? Definitivt. Det skulle vara bra att ha en plan så att vi inte missar någonting. Jag ska göra en lista över de saker jag är intresserad av. Vad sägs om dig? Jag ska göra samma sak. Det kommer att göra vår resa mer organiserad och effektiv. Plus, vi kan jämföra våra listor och upptäcka nya saker tillsammans. Absolut. Det ska bli kul att dela rekommendationer och utforska butikens erbjudanden. Jag kan inte vänta med att se vad de har. Det är alltid spännande att upptäcka unika föremål. Det är det säkert. Och låt oss inte glömma att ta med våra kameror för att fånga upplevelsen. Bra idé. Vi kan dokumentera vår resa och dela den med våra vänner. På det sättet, även om de inte kan följa med oss, kan de fortfarande njuta av det genom våra foton. Exakt. Det är som att ta med dem på vårt äventyr. Jag ser verkligen fram emot den här resan. Det kommer att bli minnesvärt. Jag också. Det är alltid roligare att utforska nya platser med en vän. Håller med. Jag är glad att vi planerar detta tillsammans. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Absolut. Låt oss göra allt klart och få den här resan att hända. Jag är upphetsad. Vi ses nästa helg. Låt oss göra det till en dag att minnas. Lektion 4. Övervinna rädsla. Hej Anna. Jag har funderat på vår kommande vandringstur och jag ville dela något med dig. Hej John, vad tänker du på? Är det något du är orolig för? Ja, jag har en rädsla för höjder och jag är orolig att det kan påverka vår vandringsupplevelse. Jag förstår. Det är vanligt att ha rädsla, men vi kan arbeta igenom det tillsammans. Det är lugnande att höra. Har du några förslag på hur du kan övervinna denna rädsla?
Ett tillvägagångssätt är att gradvis utsätta dig för höjder i en kontrollerad miljö. Det är vettigt. Det handlar om att möta rädslan steg för steg istället för att undvika den helt. Exakt. Börja med små utmaningar, som att klättra på en stege eller gå på en hög bro. Jag kan prova det. Kanske genom att gradvis öka höjden kan jag bygga upp mitt självförtroende. Det är en bra strategi. Kom ihåg att det är okej att ta det i din egen takt. Tack för förståelsen. Det betyder mycket att ha ert stöd. Självklart. Vi är ett team, och jag kommer att vara där för att uppmuntra dig varje steg på vägen. Det betyder mycket för mig. Jag vill inte att min rädsla ska hindra oss från att njuta av vandringen. Vi hittar alternativa vägar eller tar pauser om det behövs. Vi får det att fungera. Jag lovar. Jag uppskattar din flexibilitet och vilja att tillgodose min rädsla. Det är viktigt att prioritera allas komfort och säkerhet på vårt vandringsäventyr. Absolut. Det handlar om att skapa en miljö där vi alla kan ha en fantastisk upplevelse. Och kom ihåg att möta vår rädsla kan leda till personlig tillväxt och nya möjligheter. Du har rätt. Genom att utmana mig själv kan jag upptäcka att jag kan mer än jag trodde. Exakt. Jag har tro på dig. Vi kommer att besegra denna rädsla tillsammans. Tack så mycket. Jag känner mig mer säker nu när vi har diskuterat det. Det är vad vänner är till för. Vi stöttar och lyfter varandra genom utmaningar. Jag är tacksam över att ha dig som min vandringskompis och vän. Låt oss göra denna resa oförglömlig. Lektion 5. Förnya hemmakontoret. Hej Anna. Har du funderat på att uppdatera ditt hemmakontor? Hej John. Faktiskt, jag har funderat på det. Jag känner att den behöver en fräsch look. Det är en bra idé. En väldesignad arbetsyta kan öka produktiviteten och inspirationen. Exakt. Jag vill skapa ett utrymme som motiverar mig att arbeta effektivt. Har du funderat på vilken typ av möbler du vill införliva? Ja, jag letar efter nya möbler som är både funktionella och estetiskt tilltalande. Har du funderat på att skaffa en bekväm och ergonomisk stol? Ja, en bra stol är avgörande för långa timmars sittande. Det borde stödja min hållning. Absolut. En ordentlig stol kan förhindra ryggsmärta och förbättra den totala komforten. Jag funderar också på att lägga till ett rimligt skrivbord med tillräckligt med förvarning för mina förnödenheter. Det är ett smart val. En rörfri arbetsyta hjälper till att behålla fokus och organisation. Jag håller med. Det är viktigt att ha en särskild plats för allt. Vad sägs om belysning? Har du funderat på att investera i en bra skrivbordslampa? Ja, korrekt belysning är avgörande. Jag vill se till att utrymmet är väl upplyst och bekvämt för mina ögon. Det är klokt. Tillräcklig belysning minskar ögonbelastningen och gör miljön trevligare.
Jag funderar också på att lägga till några dekorativa element för att anpassa utrymmet. Det är en bra idé. Att lägga till växter eller konstverk kan skapa en positiv och inspirerande atmosfär. Kul att du nämnde växter. De lägger inte bara till skönhet utan renar också luften. Absolut. Inomhusväxter kan förbättra luftkvaliteten och skapa en lugnande miljö. Jag är upphetsad över det här projektet. Det kommer att göra stor skillnad i min produktivitet. Det kommer definitivt att göra det. En väldesignad och organiserad arbetsyta sätter rätt ton för arbetet. Jag ser också fram emot att shoppa nya möbler. Det är alltid kul att upptäcka nya stilar. Det är det säkert. Genom att utforska olika alternativ kan du hitta bitar som resonerar med din smak. Jag ska se till att ta mätningar för att säkerställa att möblerna passar perfekt i utrymmet. Det är ett smart drag. Det är viktigt att ta hänsyn till rummets dimensioner och layout. Jag är tacksam för din input. Det är bra att diskutera idéer och samla olika perspektiv. Jag är alltid här för att stödja dig. Låt oss göra ditt hemmakontor till en plats du älskar att arbeta på. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp och entusiasm. Det betyder mycket för mig. Du är välkommen. Jag kan inte vänta med att se omvandlingen. Det kommer att bli fantastiskt. Lektion 6. Grillning och sommarsmaker. Hej Anna, har du någonsin provat att grilla? Jag älskar det, speciellt under sommaren. Hej John. Ja, jag gillar att grilla också. Det är ett bra sätt att njuta av säsongens smaker. Det är sant. Grillning ger en unik rökig smak som förbättrar matens naturliga smaker. Jag håller med. Det är också ett roligt sätt att samla vänner och familj för utomhusmöten. Absolut. Grillning skapar en avslappnad och trevlig atmosfär för umgänge. Vilka är dina favoriträtter att grilla? Jag älskar att grilla hamburgare och korv. De är klassiska val för en grill på bakgården. Det är läckra alternativ. Jag gillar också grillade grönsaker som majs och zucchini. Grillade grönsaker är fantastiska. De förkolnade kanterna ger dem en underbar smak. Jag har också provat att grilla frukt, som ananas och persikor. Det ger en härlig sötma. Grillad frukt är en fantastisk idé. Värmen karamelliserar sockret och förbättrar smaken. Det är också ett hälsosamt och uppfriskande dessertalternativ. Perfekt för varma sommarkvällar. Absolut. Grillad frukt kan serveras som den är eller paras ihop med en skopa glass. Det låter frestande. Jag måste prova att grilla frukt vid min nästa samling. Du kommer inte bli besviken. Det är ett enkelt men ändå imponerande tillskott till vilken meny som helst. På tal om grillning, har du några rekommendationer om marinad eller kryddor? För kött använder jag ofta en kombination av vitlök, örter och en skvätt citrusjuice.
Det låter läckert. Jag ska ge det ett försök. Några tips för att uppnå de perfekta grillmärkena. För att få de eftertraktade grillmärkena, se till att grillen är förvärmd och gallren är rena. Jag kommer att ha det i åtanke. Presentation är lika viktig som smak. Verkligen. En vackert grillad maträtt är en fest för ögonen såväl som gommen. Jag blir upphetsad över att grilla nu. Det är ett underbart sätt att fira sommaren. Det är det definitivt. Doften av fräsande mat och ljudet av skratt ger oförglömliga stunder. Jag kunde inte hålla mig mer. Det handlar om att skapa minnen medan du njuter av utsökt mat. Det är kärnan i grillning. Det förenar människor och väcker glädje. Lektion 7. Försäljningsstöd. Hej Anna, jag hörde att du letar efter lite hjälp. Jag är i försäljning. Om du behöver hjälp, låt mig veta. Hej John. Det är fantastiskt att veta. Jag undersöker faktiskt några alternativ för ett nytt projekt. Det är fantastiskt. Jag hjälper dig gärna att hitta rätt lösningar för ditt projekt. Tack så mycket. Jag är särskilt intresserad av att hitta kostnadseffektiv men pålitlig utrustning. Jag förstår. Det är viktigt att hitta en balans mellan kvalitet och budget. Exakt. Jag vill se till att utrustningen uppfyller våra krav utan att överskrida vår budget. Jag kan definitivt hjälpa dig med det. Kan du ge mig mer information om ditt projekt? Självklart. Vi håller på att bygga upp ett nytt kontor och behöver datorer, skrivare och nätverksutrustning. Låter som ett spännande projekt. Hur många datorer och skrivare förväntar du dig att behöva? Vi behöver cirka 10 datorer och ett par skrivare till att börja med. Noterade. Jag ska titta på alternativ som erbjuder bra prestanda och valuta för pengarna. Det skulle vara jättebra. Vi behöver också pålitlig nätverksutrustning för sömlös anslutning. Jag kommer att se till att utforska nätverkslösningar som ger stabila och säkra anslutningar. Tack för din hjälp. Jag uppskattar din expertis i att hitta rätt utrustning. Det är mitt nöje. Kundnöjdhet är alltid min högsta prioritet. Jag är glad att höra det. Kan du också hjälpa till med programrekommendationer för våra kontorsbehov? Absolut. Jag kan ge förslag på produktivitetsprogram, antivirusprogram och mer. Det skulle vara till stor hjälp. Vi vill säkerställa effektivitet och datasäkerhet. Jag förstår helt. Jag samlar in information och presenterar lämpliga programvarualternativ. Jag uppskattar din grundlighet. Ditt stöd underlättar beslutsprocessen. Jag är här för att göra ditt jobb enklare. Ställ gärna några frågor eller uttrycka några bekymmer. Det är lugnande att höra. Jag är tacksam för din hjälp och vägledning. Det är mitt nöje.
Att hjälpa kunder att hitta de bästa lösningarna är det jag tycker mest om i mitt jobb. Jag är glad att vi anslöt. Din expertis kommer utan tvekan att gynna vårt projekt. Jag är säker på att vi hittar den perfekta utrustningen och programvaran för ditt nya kontor. Lektion 8. Betalning och personlig information. Hej Anna, jag är redo att göra ett köp. Jag heter John Davis och jag betalar med mitt kreditkort. Hej Davis. Tack för att du valde vår butik. Vi accepterar olika former av betalning, inklusive kreditkort. Det är bekvämt. Jag tycker att kreditkort är en säker och problemfri betalningsmetod. Absolut. Kreditkort erbjuder skydd mot bedrägerier och ger bekväm journalföring. Det är därför jag föredrar att använda dem. Kan du snälla meddela mig det totala beloppet för mitt köp? Visst. Din summa är $75 för de artiklar du har valt. Jättebra. Jag fortsätter och ger dig min kreditkortsinformation för betalning. Tack så mycket. Vänligen fortsätt och ange kortnummer, utgångsdatum och CVV-kod. Visst, kortnumret är 1234 5678 9012 3456. Utgångsdatumet är 09/26 och CVV-koden är 123. Tack så mycket. Vi behandlar din betalning och säkerställer säkerheten för din information. Jag uppskattar det. Säkerhet är högsta prioritet när det gäller att dela personuppgifter. Absolut. Vi har strikta åtgärder för att skydda kundinformation. Det är lugnande att höra. Jag känner mig säker på att tillhandahålla mina uppgifter för denna transaktion. Jag är glad att höra det. Din betalning har behandlats framgångsrikt. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Inte just nu. Tack för din utmärkta service och uppmärksamhet på detaljer. Lektion 9. Moden och shopping. Hej Anna, har du shoppat kläder nyligen? Hej John. Ja, jag var faktiskt och shoppade förra veckan. Det är alltid kul att uppdatera min garderob. Det är jättebra. Hittade du något modernt som fångade ditt öga? Absolut. Jag hittade en fantastisk klänning som jag inte kunde motstå. Färgen och designen var så unik. Låter som ett bra fynd. Vad gick du och shoppade? Jag besökte en trendig butik i centrum. De har alltid de senaste modetrenderna. Jag måste kolla in det. Jag funderar på att lägga till några snygga bitar till min egen garderob. Du borde definitivt gå. De har ett brett urval för både män och kvinnor. Det är perfekt. Jag letar alltid efter butiker som erbjuder fashionabla alternativ för män. Jag är säker på att du hittar något som passar din stil. Vilken typ av kläder är du intresserad av? Jag är särskilt intresserad av att hitta ett nytt par jeans och några avslappnade skjortor. Jeans är en stapelvara i garderoben. Du kan enkelt klä dem upp eller ner beroende på tillfälle.
Det är sant. Jag tycker att de är mångsidiga och bekväma. Några specifika rekommendationer. Jag upptäckte nyligen ett märke som gör jeans av hög kvalitet med bra passform. Vill du ha namnet? Absolut. Jag uppskattar alla rekommendationer som kan hjälpa mig att hitta det perfekta paret. Varumärket heter Denim Dreams. De har olika stilar och storlekar att välja mellan. Tack så mycket. Jag ska se till att kolla in dem. Hittade du några bra erbjudanden under din shoppingresa? Ja, det gjorde jag. Det var en rea på gång och jag lyckades få några artiklar till rabatterade priser. Försäljning är alltid ett utmärkt tillfälle att spara pengar när du uppdaterar din garderob. Definitivt. Det är en win-win situation. Du får snygga kläder och spara lite pengar i processen. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag kommer att hålla utkik efter kommande försäljningar eller rabatter. Det är en smart idé. Det är alltid bra att dra nytta av kampanjer och specialerbjudanden. Tack för shoppingtips. Jag är glad att utforska nya modealternativ. Lektion 10. Frukostval. Hej Anna. Har du provat frukostalternativen på det nya kaffet i centrum? Hej John. Ja, jag har varit där ett par gånger. De har en mängd olika frukostalternativ, både vegetariska och veganska. Det är fantastiskt. Jag letar alltid efter platser som tillgodoser olika kostpreferenser. Absolut. Det är fantastiskt att ha alternativ som rymmer olika livsstilar och matval. Vilka vegetariska frukostalternativ erbjuder de? De har läckra grönsaksomeletter, avokadotoast och en mängd olika färska fruktskålar. De låter alla aptitretande. Jag försöker införliva mer växtbaserade måltider i min kost. Det är ett bra mål. Frukost är ett perfekt tillfälle att börja dagen med näringsrika växtbaserade alternativ. Definitivt. Har de också veganska val på sin meny? Ja, det gör de. De erbjuder veganska pannkakor gjorda med mandelmjölk och toppade med färska bär. Veganska pannkakor låter härligt. Det är bra att veta att det finns goda alternativ för alla. Absolut. Det är viktigt att ha inkludering när det gäller matval. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är underbart att se fler restauranger som omfattar en varierad meny. Det är det verkligen. Det visar att de värdesätter sina kunders preferenser och kostbehov. Finns det något annat på deras frukostmeny som fångade din uppmärksamhet? De har också en mängd olika smoothie-skålar gjorda med växtbaserat protein och toppade med granola och nötter. Det låter som ett näringsrikt och tillfredsställande alternativ. Jag måste ge det ett försök. Jag är säker på att du kommer att njuta av det. Det är ett uppfriskande och mättande sätt att börja dagen på. Tack för rekommendationen. Jag är glad att utforska deras frukostmeny. Lektion 11. Hjälp med inköp av livsmedel.
Hej Anna, jag behöver lite hjälp med min matinköp. Kan du hjälpa mig? Hej John! Självklart hjälper jag gärna till. Vad behöver du köpa? Jag måste plocka upp några väsentligheter som mjölk, ägg, bröd och färska grönsaker. Det låter ganska enkelt. Finns det något specifikt du letar efter? Som ett märke eller typ? För mjölken går jag vanligtvis för mjölk med låg fetthalt. När det gäller brödet är fullvete min preferens. Noterade. Har du några specifika grönsakspreferenser eller ska jag bara få en blandning av färskvaror? Det skulle vara jättebra att ha en mix. Jag tycker om att ha alternativ för sallader och laga olika rätter. Variation är alltid en bra idé. Jag ska se till att välja en blandning av färgglada och näringsrika grönsaker. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Finns det något du behöver från mataffären? Inga problem. Jag behöver faktiskt lite pasta, konserverade tomater och olivolja för ett recept jag planerar. Jag lägger till dessa artiklar i min lista. Finns det en specifik typ av pasta eller märke av konserverade tomater du föredrar? Vilken typ av pasta som helst duger. Och för de konserverade tomaterna går jag vanligtvis till dem utan tillsatt salt. Noterade. Jag ska se till att välja ett märke som uppfyller dessa kriterier. Något annat på din inköpslista? Ja, jag behöver också lite färsk basilika och parmesanost för att slutföra receptet. Färsk basilika och parmesanost. Förstod det. Jag ska se till att plocka upp ingredienser av hög kvalitet åt dig. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp med min shopping också. Det är mitt nöje. Vi kan göra vår matresa effektivare genom att hjälpa varandra. Absolut. Det är alltid trevligt att ha en hjälpande hand när det gäller matinköp. Definitivt. Vi kan spara tid och se till att vi båda får exakt vad vi behöver. Det är tanken. Tillsammans kan vi göra vår shoppingupplevelse roligare och mer produktiv. Tack igen. Jag är glad att vi kan stödja varandra i våra livsmedelsbutiker. Lektion 12. Nya ansvarsområden. Hej Anna. Jag ville prata med dig om de nya ansvarsområden jag har tagit på mig nyligen. Hej John. Det låter intressant. Vilken typ av ansvar pratar vi om? Tja, jag har fått möjlighet att leda ett projekt på jobbet, vilket innebär att leda ett team. Det är ett viktigt steg framåt. Att ta en ledarroll visar din tillväxt och potential. Tack så mycket. Jag är både upphetsad och lite nervös över det extra ansvaret. Det är helt naturligt att känna så. Att omfamna nya utmaningar är ett tecken på personlig och professionell tillväxt. Du har rätt. Att gå ut ur min komfortzon är avgörande för min utveckling. Absolut. Det är genom dessa erfarenheter som vi lär oss och visar våra förmågor. Jag vill se till att jag gör ett bra jobb i den här nya rollen. Några råd om effektivt ledarskap.
En viktig aspekt är tydlig kommunikation. Se till att ditt team förstår förväntningar och mål. Kommunikation är nyckeln, verkligen. Jag kommer att se till att ge tydlig vägledning och främja öppen dialog. En annan viktig egenskap är att vara tillgänglig. Uppmuntra dina teammedlemmar att dela med sig av sina idéer och bekymmer. Det är en bra poäng. Jag vill skapa en miljö där alla känner sig bekväma att bidra. Att skapa en positiv och inkluderande arbetsmiljö kommer att främja samarbete och produktivitet. Jag behöver också utveckla mina problemlösningsfärdigheter för att hantera alla utmaningar som kan uppstå. Problemlösning är en avgörande färdighet för en ledare. Analysera situationer, identifiera lösningar och involvera ditt team i processen. Att engagera mitt team i problemlösning kommer inte bara att leda till bättre resultat utan också stärka dem. Exakt. Genom att involvera andra visar du förtroende och bygger en stark känsla av lagarbete. Jag uppskattar dina insikter. Jag känner mig mer säker på att jag har ditt stöd och råd. Du är välkommen. Jag tror på dina förmågor och jag är här för att stödja dig varje steg på vägen. Tack så mycket. Det betyder mycket för mig. Jag är glad över att ta till mig dessa nya ansvarsområden och växa. Jag tvivlar inte på att du kommer att utmärka dig. Omfamna utmaningarna och fortsätt att visa din tillväxt. Jag ska. Tack för din uppmuntran och tro på mig. Här är en ny början. Lektion 13. Sisatser för gäster. Hej Anna. Har du någonsin bott på ett hotell där de tillhandahåller sisatser för gäster? Hej John. Ja, många hotell erbjuder sisatser som en del av deras bekvämligheter för gästerna. Det är intressant. Jag har alltid undrat om folk faktiskt använder dessa kit under sin vistelse. Vissa människor tycker att de är användbara, särskilt om de behöver göra mindre reparationer eller justeringar av sina kläder. Jag kan se hur det kan vara bekvämt att ha ett sömnadssats lättillgängligt i dessa situationer. Absolut. Det är en tankeväckande gest från hotell att tillhandahålla sådana bekvämligheter för sina gästers komfort. Innehåller de vanligtvis bara grundläggande se-tillbehör som nålar och tråd i dessa kit? Ja, vanligtvis skulle ett sömnadssats innehålla väsentligheter som nålar, tråd, knappar och ibland en liten sax. Det låter praktiskt. Det är skönt att ha dessa saker till hands när du behöver dem. Definitivt. Det sparar gästerna besväret med att hitta eller köpa sömnadsmaterial i nödsituationer. Jag föreställer mig att det också ger en känsla av säkerhet att veta att hotellet är förberett för sådana situationer. Exakt. Det handlar om att ge gästerna en trevlig och bekymmersfri upplevelse. Jag har aldrig riktigt tänkt på dessa små detaljer som hotell tar hand om för att förbättra sina gästers vistelse. Det är de små sakerna som gör skillnad och lämnar ett bestående intryck på gästerna. Jag håller med. Det visar hotellets uppmärksamhet på detaljer och deras engagemang för kundnöjdhet. Absolut.
Att gå den extra milen med genomtänkta bekvämligheter kan skilja ett hotell från konkurrenterna. Det får mig att uppskatta de ansträngningar som görs för att ge en bekväm och trevlig vistelse. Det är alltid skönt att känna sig väl omhändertagen när man är hemifrån. Definitivt. Nu ska jag ägna mer uppmärksamhet åt dessa små detaljer när jag bor på hotell i framtiden. Det är fantastiskt att vårt samtal har väckt medvetenhet om dessa detaljer. Njut av dina framtida hotellvistelser. Tack så mycket. Jag ska. Och tack för att du delar dina insikter om detta ämne. Det har varit upplysande. Lektion 14. Jogging och gymfrekvens. Hej Anna. Tycker du om att jogga? Hur ofta går du till gymmet? Hej John. Ja, jag älskar att jogga. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och njuta av naturen. Jag försöker gå till gymmet 3 gånger i veckan. Låter som en bra rutin. Jag har funderat på att integrera jogging i mitt fitnessprogram. Jogging är en fantastisk konditionsträning. Det hjälper till att förbättra uthålligheten och bränna kalorier. Det är precis vad jag letar efter. Hur ofta går du på en joggingtur? Jag brukar jogga 3-4 gånger i veckan, beroende på mitt schema och vädret. Det låter hanterbart. Jag ska börja med en liknande frekvens och se hur det går. Det är ett bra tillvägagångssätt. Kom ihåg att börja med en bekväm takt och gradvis öka intensiteten och avståndet. I'll keep that in mind. Do you have any tips for beginners who want to start jogging? Visst, börja med en uppvärmning för att förbereda dina muskler. Bära ordentliga löparskor och lyssna på din kropp för att undvika överansträngning. Tack för råd. Jag ska se till att värma upp och investera i ett par bra löparskor. Du är välkommen. Att ta hand om dina fötter är viktigt för en bekväm och skadefri joggingupplevelse. Jag håller med. Förutom att jogga nämnde du att gå till gymmet. Vilken typ av övningar brukar du göra där? På gymmet fokuserar jag på en kombination av konditionsträning som löpbandet eller elliptisk och styrketräning med vikter. Det låter som ett väl avrundat träningspass. Hur lång tid spenderar du vanligtvis på gymmet? Mina gymsessioner varar vanligtvis ungefär 1 timme. Det ger mig tillräckligt med tid att slutföra mina övningar och svalna ordentligt. Det är en rimlig varaktighet. Jag ska sikta på 1 timme också när jag börjar gå på gymmet. Det är ett bra mål att sträva efter. Kom ihåg att lyssna på din kropp och justera intensiteten och varaktigheten baserat på din kondition. Absolut. Jag tar ett steg i taget och gradvis ökar min gymtid och intensitet. Det är rätt tillvägagångssätt. Konsistens och gradvis progression är nyckeln till att uppnå fitnessmål. Jag uppskattar din vägledning och uppmuntran. Det är motiverande att ha någon att dela fitnessupplevelser med. Du är välkommen. Det är alltid bra att ha en träningskompis eller någon att utbyta tips och stödja varandra.
Definitivt. Jag är glad att införliva jogging och gymträning i min rutin. Här är en hälsosammare livsstil. Lektion 15. Hotellbekvämligheter och bokning. Hej Anna. När vi bokade vårt hotell, kollade du de bekvämligheter de erbjuder? Hej John. Ja, det gjorde jag. Hotellets webbplats listade olika bekvämligheter som en pool, gym och gratis frukost. Det låter bra. Jag ser fram emot att dra nytta av dessa bekvämligheter under vår vistelse. Jag också. Det är alltid trevligt att ha alternativ för avkoppling och börja dagen med en god frukost. Absolut. Jag tycker att det är bekvämt när hotell erbjuder gratis frukost, eftersom det sparar tid och pengar. Jag håller med. Det är en bonus att ha frukost inkluderad, särskilt när vi reser och utforskar nya platser. Har du råkat se om hotellet har en restaurang eller rumsservice för andra måltider? Ja, hotellet har en restaurang på plats och de erbjuder också rumsservice för gäster som föredrar att äta på sina rum. Det är bekvämt. Det är bra att veta att vi har matställen tillgängliga precis på hotellet. Definitivt. Det ger oss flexibilitet, särskilt på dagar då vi kanske inte vill ge oss ut för måltider. Jag märkte också att hotellet erbjuder gratis wifi. Det är viktigt för att hålla kontakten medan vi är där. Absolut. Med gratis wifi kan vi enkelt komma åt information, hålla kontakten med nära och kära och planera våra dagliga aktiviteter. Har du råkat se om de erbjuder ytterligare tjänster som tvätt eller flygplatstransfer? Ja, hotellet erbjuder tvättservice för gäster och de kan också ordna flygplatstransfer på begäran. Det är bekvämt, särskilt om vi behöver fräscha upp våra kläder under vår vistelse eller när vi anländer till flygplatsen. Exakt. Det är bra att ha dessa tjänster tillgängliga om det behövs, för att göra vår vistelse mer bekväm och problemfri. Jag är glad att du tog dig tid att kontrollera alla dessa detaljer innan du gjorde bokningen. Jag vill alltid se till att vårt boende uppfyller våra behov och preferenser. Det är fantastiskt att ha någon så organiserad som du när det gäller reseplanering. Jag uppskattar det. Tack så mycket. Jag tycker om att se till att allt är väl omhändertaget för våra resor. Det bidrar till den övergripande upplevelsen. Väl, du gör ett utmärkt jobb med det. Jag är säker på att vår kommande hotellvistelse kommer att bli trevlig tack vare dina ansträngningar. Tack för dina vänliga ord. Jag är upphetsad för vår resa och den bekväma vistelse vi kommer att ha på hotellet. Det är jag också. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Låt oss få ut det mesta av det. Lektion 16. Vandringsdestination. Hej Anna. Jag har funderat på att göra några utomhusaktiviteter. Det låter trevligt, eller hur? Hej John. Absolut. Jag älskar att spendera tid i naturen. Du nämnde vandring, och jag är allt för det. Det är fantastiskt att höra. Har du några rekommendationer för vandringsleder eller destinationer?
Väl, det beror på svårighetsgraden du letar efter. Är du nybörjare eller erfaren vandrare? Jag skulle betrakta mig själv som nybörjare. Jag har inte vandrat mycket tidigare, men jag är glad att prova. Det är fantastiskt. För nybörjare föreslår jag att du börjar med några lokala stigar eller närliggande naturreservat. De har vanligtvis väl markerade stigar och är lämpliga för nybörjare. Det låter som en bra utgångspunkt. Finns det några specifika platser du skulle rekommendera? Om du är ute efter en naturskön vandring finns det en vacker stig som heter Blue Mountain Trail. Här erbjuds fantastisk utsikt över den omgivande landsbygden. Ja, det låter fantastiskt. Jag älskar idén att njuta av naturen medan jag tränar lite. Absolut. Vandring gör att du kan koppla bort från liv och rörelse i vardagen och uppskatta skönheten i naturen. Behöver jag någon speciell utrustning eller utrustning för vandring? Jag vill se till att jag är förberedd. För en nybörjarvandring bör bekväma promenadskor eller vandringsskor göra susen. Det är också en bra idé att ta med en ryggsäck med väsentligheter som vatten, snacks och ett första hjälpen-kit. Det är vettigt. Jag ska se till att packa dessa saker. Hur lång tid tar Blue Mountain Trail att slutföra? Blue Mountain Trail är en måttlig vandring och tar cirka 2-3 timmar att slutföra, beroende på din takt och pauser. Det låter hanterbart. Jag planerar en halvdagstur för att njuta av upplevelsen fullt ut. Det är en bra plan. Glöm inte att ta med en kamera. Du vill fånga den fantastiska utsikten längs vägen. Absolut. Jag ska se till att ta med mig min kamera för att dokumentera resan. Finns det några andra vandringsdestinationer du rekommenderar? Om du är ute efter en mer utmanande vandring finns det en stig som heter Eagle Peak. Det är känt för sina branta lutningar och givande panoramautsikt från toppen. Eagle Peak låter äventyrligt. Jag kanske jobbar mig upp till det när jag får mer vandringserfarenhet. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att gradvis öka svårighetsgraden för att säkerställa en säker och trevlig vandringsupplevelse. Jag uppskattar din vägledning. Jag blir mer upphetsad över att vandra och utforska dessa vackra stigar. Lektion 17. Viktiga vandringsvandlingar. Hej Anna, jag är upphetsad över vår kommande vandringstur. Jag hörde att vi också borde packa lite vandringsutrustning och bekväma skor. Hej John, absolut. Det är viktigt att vara väl förberedd. Se definitivt till att ta med några väsentligheter. Det är vettigt. Jag vill inte glömma något viktigt. Jag ska göra en checklista så att jag kan packa allt jag behöver. Det är en bra idé. En checklista hjälper dig att hålla ordning och se till att du inte missar några viktiga saker. Vad är några måste ha föremål för en vandringstur? Jag vill se till att jag har allt täckt. För det första är bekväma och robusta vandringsskor avgörande. De ger stöd och dragkraft på ojämn terräng. Jag kommer definitivt att investera i ett par bra vandringsskor. Jag vill se till att mina fötter är bekväma under vandringen.
Det är ett klokt beslut. Dina fötter kommer att tacka dig, särskilt på längre vandringar med varierande terräng. Vad sägs om kläder? Finns det några specifika överväganden för vandringskläder? Välj fuktavvisande och andningsbara kläder som möjliggör enkel rörelse. Skiktning är också viktigt för temperaturreglering. Så jag borde bära lätta och andningsbara tyger som kan hålla mig sval och torr under vandringen. Exakt. Det är viktigt att hålla sig bekväm och skydda dig från väder och vind medan du njuter av vandringen. Finns det några tillbehör eller redskap som vi bör ta med? En ryggsäck är avgörande för att bära vatten, snacks, en karta, en kompass och ett första hjälpen-kit. Glöm inte solskyddsmedel och insektsmedel också. Jag ska se till att packa en ryggsäck med alla dessa saker. Säkerhet är viktigt, och ett första hjälpen-kit kommer definitivt att vara praktiskt. Absolut. Det är alltid bättre att vara beredd på oväntade situationer. Dessutom, glöm inte att ta med en hatt, solglasögon och en regnjacka vid förändrade väderförhållanden. Bra poäng. Jag lägger till dessa artiklar i min checklista också. Det är bättre att vara beredd på alla typer av väder. Definitivt. Vädret kan vara oförutsägbart, särskilt i utomhusmiljöer. Det är viktigt att hålla sig skyddad och bekväm. Finns det något annat jag bör tänka på för vandringsturen? Det är alltid en bra idé att informera någon om dina vandringsplaner, inklusive leden du kommer att gå på och din beräknade returtid. Det är en smart säkerhetsåtgärd. Jag ska se till att låta någon veta om våra vandringsplaner och den förväntade varaktigheten. Utmärkt. Det är alltid bättre att ha någon medveten om dina planer, för säkerhets skull. Jag känner mig mer säker nu när jag har en checklista och vet vilka väsentligheter jag ska ta med. Tack för din vägledning. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk vandringstur med all nödvändig utrustning. Jag ser verkligen fram emot det. Jag kommer att se till att njuta av resan och njuta av de vackra omgivningarna. Det är andan. Kom ihåg att det inte bara handlar om att nå destinationen, utan också om att njuta av hela vandringsupplevelsen. Absolut. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack igen. Jag ska berätta hur vandringsturen går.